شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመጽንዕኩም ሒሳን ግዝ ፈሻምሊን ግዝ ፍሪድ ወረሜር ሎም ድማ ከም ትኩል ጊዜ ንዝበለጸ መዓልት ዝበለጸ ናይ ህይወት ቃል ንካፈል ንመዓልትና ደብልጽ ደጸብቅ ቃል ክንካፈል ኢና idag har vi kommit med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen som gynnar vår dag. ከይትርሱዕ ዘወርሕ እዚኣ ናይ ጽቡቕ ውጽኢት ወርሕና እዩ Glöm inte den här månaden är en månad där vi blir fruktsamma och får se stora resultat. ስለዚህ በቃ ጽቡቕ ውጽኢት ከምጽብ ወርሕ ዝብል ዓይነታት ተሐሳስባን አዘራርባን ያሉ Så ha en tankesätt som säger att ni ska bära rikt frukt den här månaden. ሎም ንካፈሎ ቃል ዓብ ውጽኢት ጊዜ ይወስድ ይዝብል እዩ Och dagens ord som vi ska kolla på det är att se stora resultat tar tid. ሪኹም ብሩኻት ኩሉ ጊዜ ዝወሰደ ነገር ጽቡቕ ዝኾነ ውጽኢት ኣለዎ Det finns där vi ska, när man vill se stora resultat ibland tar det tid för det. እንተ ደኣ ኣብ ህይወትኩም ናይ ብሓቂ ዓብ ውጽኢት ትደሊኹምኩም Om ni vill verkligen se stora resultat i era liv. እንተ ደኣ ናይ ብሓቂ ኣብ ህይወትኩም ብሉጽ ውጽኢት ትደሊኹምኩም Om ni verkligen vill se fruktsam resultat i era liv. ሎሚ ጊዜ ወሲድኩም ንኽሰርሕዎ ነቲ ነገር ፈቃደኛታት ኩኑ Då måste ni vara villiga att idag spendera tid i det. ኩሉ ጊዜ ሪኹም ጊዜ ወሲዱ ዝመጸ ነገር ይጸንዕ ይምሳና አይጠፍእን ይኸባና Allt som man spenderar mycket tid i och håller fast vid kommer stanna länge med oss. ጊዜ ከይወሰደ ዝመጸ ነገር ግን ንጻወተሉ ኢና Allt som kommer där vi inte har spenderat tid i, det är något vi kommer leka bara med. እግዚአብሔር አምላክ ገለገለ ነገራት ቀልጢፎም ኣብ ኢድና ከም ዘይመጹ ዝገብሮም ዘሎ መታን ከይንጻወተሎም መታን ሸለል ከይንብሎም መታን ከይንዕቆም ኢሉ Anledningen till varför Gud inte låter saker lätt komma i våra hand, det är för att han vill inte att vi ska se ner på det eller förkasta det eller leka med det. ምክንያቱ ጊዜ ንዘይወሰድካሉ ዋጋ ንደይትኸፍለሉ ነገር ትንዕቆ ኢኻ Allt som man inte spenderar tid i eller tar tid för att förvalta det, att man ser ner på det och leker med det. ይቐለካ እዩ Det är det man ser lätt på det. መጽሐፍ ቅዱስ ምሳሌ 13:11 I Ordspråksboken kapitel 13, vers 11. ብኸምኡ እተረኽበ ገንዘብ እናጎደለ ይኸይድ ብኢድ ዝእከብ ግና እናበዝሐ ይኸይድ Lätt fånget är lätt förgånget, men den som samlar efter hand får mycket. ሪኹም ብዙሓት ሰባት ሎተሪ ዝዕወቱ ሰባት ኣለዉ እዮም Det är så många som kan vinna på lotteri. ግን ከዓ ነቲ ዝተዓወቱሉ ገንዘብ ከዓ ቀልጢፉ ካብ ኢዶም ክሃድም ከሎ እዩ ዝረአ Men man ser också att allt som de har vunnit i sina händer försvinner väldigt snabbt från dem. ኣብ ሓደ ወቅቲ ንሓደ እንዳጓሓፍ ዝሰርሕ ዝነበረ ክሳብ 9 ገለ ዝኾን ፓውንድ ሚሊዮን ገንዘብ በፂሕዎ En person som brukar plocka skräp och sånt och vann massa miljoner i sin hand. ድሕሪ ዝተወሰኑ ዓመታት እንደገና ናፍቲ ዝነበሮ ስራሕ ተመሊሱ ኣፕላይ ገይሩ Men efter en kort tid så gick han tillbaka där han brukar plocka skräp som en sopgubbe i arbeta tillbaka till det. ምክንያቱ ብኸምኡ ዝመፀ ብኸምኡ ይዝጠፍእ På grund av allt som kommer på snabbt sätt försvinner på snabbt sätt. ዋጉኡ ይትፈልጦን ኢኻ Man förstår inte värdet av det man har. ኣታሓዙ ይትፈልጦን ኢኻ Man vet inte hur man ska förvalta och hålla det. ብዙሓት መንእሰያት ሽግርና ብኸምኡ ነገር ክመፀና ኢና እንደሊ Många av oss unga, det är det vi längtar efter, att allt ska komma snabbt på det sättet. ዓቕሊ ትዕግስቲ የብልና Vi tappar den här tålamodsgheten och uthålligheten. ቀልጢፍና ብሓደ ነገር ክንኣቱ ኢና እንደሊ Vi vill snabbt komma till en plats. ከምኡ ዝበሃል ነገር የለን ኣብ ህይወት Och det finns inte sådana saker i livet. መስራሕ ኣሎ Det finns ordning. ኣብቲ መስራሕ ንስኻ እንዳተሰራሕካ ክትከይድ ኣለካ Och i det ordning eller mönster man följer så behöver man bli formad där. እግዚአብሔር ስኡኢሉ ብኸምኡ ናብ ዓበይት ነገራት ክእትወና ኣይደልን እዩ Det är därför Gud Fadern vill inte ta in oss snabbt i sådana där stora platser. ምክንያቱ ብኸምኡ ዝኣተናዮም ብኸምኡ ከም ነባላሽወሉ ይፈልጥ እዩ Och det är för att han vet, och när vi går in på snabbt sätt på det sättet så kan vi också tappa och förstöra det snabbt. ስለዚ ሎሚ ኩሎም ኣብ ኢድና ዘለዉ ብግቡእ ስራሕ ንስርሐሎም Så låt oss förvalta det på rätt sätt, allt som har kommit i våra hand ሎሚ just nu. ዓቕሊ ጌርና ንስራሕ Låt oss i uthållighet arbeta nu. ሎሚ ጊዜ ወሲድና ንስራሕ Låt oss spendera tid i det och arbeta nu. ጽባሕ ኣዝዩ ጽቡቕ ውፅኢት መታን ክንርኢ Och morgondagen kommer få se stort och vackert resultat. ሎሚ ዓንቲ ጽቡቕ ጌርና ተደይሰሪሕና ጽባሕ ድማ ጽቡቕ ጌርና ክንነብር ኣይንኽእልን ኢና Om vi inte arbetar ordentligt just nu med att spendera tid i det så kommer vi inte få se stora resultat framöver. ሎሚ ኣብ ዓብ ውፅኢት ትርእይዎም ዘለኹም ኣምላኽ ኣልዒልዎም ትርእይዎም ዘለኹም ስኢሎም ድመፁ ይመስለኩም Tro inte att de här personerna ni ser Gud använder mäktigt och de gör stora fruktsamhet att det kommit bara av en slump och bara helt ብዙሕ plötsligt. መንገዲ ተሰሪሖም እዮም Det är på mycket vägar de har blivit formade. ሙሴ ከምኡ ዝበለ ነቢይ የለን ዝተባሃለ 80 ዓመት ተሰሪሑ እዩ Mose var en man som man sa det finns ingen profet som honom när Gud beskrev om honom, men han blev arbetarformad i 80 år. ነቲ ኣምላኽ ሂቡና ዘሎ ጸጋ ውህበት ንዕኡ ካ ብግቡእ ክንጥቀመሉ ብግቡእ ምስራሕ የድልየና
Bara för att även kunna bli advända av Gud med allt det smörjelse och nåd som han har lagt över våra liv, så behöver vi bli formade för det också. ስለዚ ቁልጥፍ ዝኾነ ውፅኢት ትደልዩ እንድሕር ኮንኩም ቁልጥፍ ዝኾነ ውድቀት ከዓ ክመፀኩም እዩ Så om ni är endast ute efter snabba resultat, allt ska gå fort, så kommer ni också falla ner. Det var snabbt och kort också. ዓብን ዝጸንዐን ውፅኢት ናይ ነዊሕ ምስራሕ እዩ Så om ni vill se vackert stort resultat i era liv, så tar det längre tid i det man spenderar i. ንስኹም ብፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.